Om onsdagen i påskveckan inte är särskilt omnämnd i Bibeln så finns det desto mer att hämta när vi kommer till torsdagen. Torsdagen så skickar Jesus in Petrus och Johannes till Jerusalem för att förbereda för påskmåltiden, eller som judarna kallade sedermåltiden. Sedermåltiden var en, en speciell måltid som judarna hade firat ända sedan befrielsen från slaveriet i Egypten mer än 1400 år tidigare. Och syftet med sedermåltiden det var förstås att minnas. Det var viktigt att de kom ihåg var de kom ifrån och vad Gud hade gjort för dem. Men det fanns också inslag som syftade väldigt tydligt framåt i måltiden. Det var lite som, ja, Gud har gjort det men Gud kan faktiskt göra det igen. När det väl är dags för Jesus och lärjungarna att fira den här måltiden så överraskar Jesus sina lärjungar och han gör det genom att böja sig ner med en skål med vatten och börja tvätta deras fötter. Det här var någonting som vanligtvis en slav borde utföra och lärjungarna hade svårt att ta till sig det hela. Men Jesus förklarade dem och sa, jag ger er ett exempel. Det här är vad riktigt ledarskap handlar om. Det handlar om att tjäna. Det här är förstås viktigt för alla och kom ihåg i synnerhet oss som på olika sätt fungerar som ledare. Att det vi gör det handlar väldigt, väldigt lite om position och väldigt, väldigt mycket om funktion. Som man säger på swahili. Att vara en ledare är att vara en tjänare. Uh, när sen väl måltiden är igång så tar Jesus ett bröd och bryter det och han lyfter en bägare och så börjar han tala om att nu instiftar jag något nytt. Det blir ett nytt förbund i och genom mitt blod. Och det här skulle vi förstås behöva fördjupa oss väldigt mycket i för det här är det nya förbund som vi idag lever i och som vi lever av och härur kommer också hela vårt nattvardsfirande. Men vi har inte riktigt tid med det och tyvärr har vi inte heller tid att gräva ner oss i andra fantastiska saker som Jesus delade med sina lärjungar i samband med den här måltiden. Men jag skulle vilja uppmuntra dig att läsa sakta och eftertänksamt igenom det vi hittar i Johannes kapitel 13 till och med 17, både Jesus så kallad avskedstal och hans överste prästerliga förbön. Där finns hur mycket guld som helst. Efter allt detta så tar Jesus med sig sina lärjungar och de går ner i Kidondalen och en liten bit upp på andra sidan där man hittar, fortfarande idag, en öttagård som heter Getsemane. Getsemane betyder bokstavligt talat olivpress eh, och namnet är inte svårt att koppla eh, till platsen därför att det finns fortfarande idag eh, massor med olivträd. Faktum är att en del påstår att några av olivträden har stått där ända sedan Jesu tid. Men i Getsemane så börjar, kan vi säga, Jesu lidande väldigt konkret. Här tar Jesus på sig bördan av all synd och skam, av all smärta och sjukdom, av all fruktan och ensamhet. Egentligen allt ont som kan nämnas ända för syndafallets dag och ända ner till tidens slut. Och det är en fruktansvärd börda som Jesus tar på sig för att bära. Det är därför inte så mycket att undra på att han ber mitt i alltihop detta, han ber en bön till sin far och säger allt är möjligt för dig. Ta den här bördan ifrån mig men inte som jag vill utan som du vill. Eh, vanligtvis så brukade man utvinna olivolja och andra produkter utav olivfrukten i den där Örtagården och faktum är att man kan lära sig både ett och annat och dra en och annan parallell till det som Jesus genomgår under påskhelgen med den hantering som brukade ske i ett Getsemane. Där växte oliver och där krossade man också oliverna vilket var en förutsättning för att man skulle kunna utvinna olja och andra produkter. Man krossade dem med en riktigt stor sten så tog man den här olivmassan och så pressade man den tre olika omgångar för att utvinna så mycket gott ur den som möjligt. Efter den första pressningen så kom ju den bästa oljan, den renaste oljan och den kallades för jungfruolja. Och alla vi som håller på med lite matlagning, vi vet förstås att den oljan, den är top notch. Det är det vi vill ha. Det är lite olja, på, utav jungfruolja på en sallad. Det förhöjer verkligen smaken. Den där jungfruoljan för judarna, den var helig och den fick inte användas mer än på ett enda ställe och det var för den stora ljusstaken som stod i templet mitt i Jerusalem. Den stod där, ljusstaken alltså, stod där för att lysa inför Gud. Men den stod också där som en symbol för att Guds ljus skulle nå ut till hela världen. När man sen gjorde den andra pressningen då var det fortfarande ypperlig kvalitet på oljan men inte det allra allra bästa. Och den oljan den brukade säljas på stan och användes vanligtvis för matlagning. Och Sen när man väl hade gjort den tredje pressningen då fanns det ofta små, små fragment av olivfrukten med i oljan. Den var alltså inte riktigt ren och den oljan brukade man använda hemma i hemmen och hälla i sina oljelampor för att lysa upp där hemma. Kvar efter allt detta så fanns en slags restprodukt, en olivmassa och utav den här smörjan så brukade man göra tvål och andra hygienartiklar. Om vi nu försöker översätta det här till det som Jesus genomled under den här påsken så kan vi ju påminna oss för det första att Jesus var född av en jungfru och precis som jungfruoljan användes i templet så står Jesus enligt bibeln inför Gud precis som ljusstaken stod inför Gud eh, i templet och vi vet att Jesus är världens ljus. Han ska lysa upp hela den här världen med ljuset från Gud. Oljan från den andra pressningen, den som användes i matlagning, hur anknyter den Ja Jesus är världens, förlåt han är livets bröd. Och han säger också att han är mat. Vi vet att Guds ord som ett annat namn på Jesus det ger näring åt vår Man skulle kunna säga att Jesus ger näring åt alla människor och fyller alla människors alla behov. Den tredje pressningens olja, den som lyste upp där hemma Johannes säger i sitt evangelium att Jesus är det sanna ljuset som har kommit i världen och hans ljus det förmår att lysa in, in i alla människors innersta och det har gjort så i mitt liv och jag tror att Gud vill göra det om inte han redan har gjort det att han vill göra det också i ditt liv. Restprodukten då, den som blev till två och andra hygienartiklar Ja, Jesus är ju den enda som kan göra oss rena. Han kan tvätta oss på daglig basis ifrån den värsta av alla tiders smuts, nämligen synden. Det finns mycket vi kan lära oss eh, från allt i Bibeln också av de här dagarna som föregår påsk. Men när vi tänker på detta så låt oss komma ihåg vad som är det väsentligaste, nämligen att Jesus led och dog på ett kors för dig och för mig. Han tog på sig all denna smärta, han bar upp allt detta lidande. Han gick hela den här vägen, inte för sin egen del utan han gjorde det för dig och för mig. Och Detta måste ju bara få oss att börja tacka Gud riktigt, riktigt ordentligt. Jag tänker att det är en av anledningarna att vi har hela evigheten på oss, nämligen att vi ska kunna göra någon slags rättvisa åt allt det som Jesus har gjort för oss. Men nu när det blir påsk så är det ju förstås ett ypperligt tillfälle som vi sa igår, bara stanna upp lite grann. Komma nära Jesus och säga Jesus tack! Tack att du gjorde allt detta. Tack att du gjorde det för mig. Hjälp mig så att jag kan vara en värdig representant för dig i den här tiden och i den här världen. Nu är torsdagen till ända och imorgon så blir det långfredag eller som jag kanske skulle föredra att kalla den i likhet med engelsmännen Good Friday, den goda freden. Jag hoppas att vi ses då. Gud välsigne dig.